Hej och välkomna till den här livesändningen från Göteborgs litteraturhus. Jag heter Göran Dahlberg och kommer från Glänta. Kvällens samtal kommer, som ni vet, att handla om humor. Om humorns historia och dess filosofi. Och det tar sin utgångspunkt i det alldeles nyutkomna trebandsverket Gudomliga komedier. Där Ola Sigurdsson går i dialog med en mängd filosofer, författare och teologer genom historien. Kvällens samtal är det första i en serie av tre tillfällen då det kommer att vara samtal med samtida tänkare. Det första som kommer efter detta är den 31 maj då litteraturvetaren Katarina Båth kommer hit för att tala om det andra bandet, om tysk romantik och speciellt om ironi som är hennes specialitet. Den 7 juni kommer sedan Ulf Karl-Olof Nilsson, Ukon, att prata om det tredje bandet och om existentiella och filosofiska aspekter på frågan om humorns roll i våra liv idag. Han kommer också förhoppningsvis att bidra med sin specialitet som är vitsen och psykoanalysen. Men ikväll har vi den stora glädjen att ha Cecilia Rosengren här som gäst för ett samtal som utgår från den första volymen i den här serien, i det här verket som behandlar tiden från antiken till renässansen och hur humorn har förändrats under den tiden. Så välkommen Cecilia. Tack så mycket. Och välkommen Ola Sigurdsson. Tack så mycket. Författaren till verket Gudomliga komedier som vi inte ska förväxla med den gudomliga komedin skrivet av författaren Dante som dog faktiskt för exakt 700 år sedan just i år. Ola Sigurdsson är en livslevande professor i tros- och livsåskådningsvetenskap vid Göteborgs universitet och författare till en lång rad böcker på svenska och engelska. Och han är också ganska bra på skämt om just professorer faktiskt. Cecilia Rosengren är docent i idéhistoria vid Göteborgs universitet och din forskning kretsar kring tidmoderna kvinnliga filosofer, en del bland annat Anne Conway som du också skrivit en bok om och Margaret Cavendish. Och hennes specialitet kommer också att prägla detta samtal lite grann som då bland annat kommer att handla om humor och genus. Så jag lämnar över ordet till dig, Cecilia. Tack så mycket. Tack så mycket, Göran, för den introduktionen. Hej Ola. Hej Cecilia. Det är ju väldigt roligt att få vara här och få vara en av de där humorintresserade personerna som ska bidra med synpunkter på boken och samtala om gudomliga komedier. Det är ju som sagt ett väldigt imponerande verk. Jätteintressant, jätteroligt att läsa, det är ett lärdomsprov och om vi nu ska prata om den första volymen så är det ju väldigt roligt för läsaren att få möta så många klassiska texter som du går igenom. Boccaccio, Dante, Rasmus, Luther etc. Det tycker jag är verkligen, jag vill bara säga det först här nu som en liten, att det är ett jättespännande och rikt verk. Och sen så är det också roligt, man lär sig roliga ord. Jag kommer ju ha med mig det här agroikos, tråkmåns. Kommer jag aldrig säga tråkmåns mer. Agroikos. Antigelastisk, skrattkritisk. Så att det är ett väldigt lärorikt verk. Jag vill då säga innan vi börjar diskutera att det är liksom att
humor och genus är kanske inte mitt fokus i min forskning, utan jag har liksom mer diskuterat kvinnors mer allvarliga bidrag till idéhistorien. Men humorn är en väldigt intressant sak att fundera kring när det gäller kvinnors intellektuella interventioner i, under tidig modern tid. Men jag tänkte inleda vårt samtal, för det här ska ju bli liksom ett mer improviserat samtal oss emellan, men jag har ändå fått möjlighet att ställa första frågan, och då funderar jag lite grann på om du kunde säga någonting, kommentera den tes som du driver i det här den här första volymen som sträcker sig från antiken till säg renässansen, eller du har en liten koda där du skriver någonting om 1600- och 1700-talet. Men det är en väldigt lång tidsperiod och det blir ett slags humorns genealogi. Att du liksom vill hitta den historiska diskussionen om humor för att sen kunna ta dig an den på ett mer systematiskt sätt som du gör i del 3 som du ska prata med Ukon om. Men då har du en tes i den här första volymen så som jag förstår den, och det är liksom att den här berättelsen rör sig från en antik humorteori där fokus är mer på en manlig självbehärskning i relation till det humoristiska, i kombination med en humorvision som du läser fram ur Bibeln, som mer handlar om människans svaghet och liksom någon slags antihjälte som blir hjälte i Bibeln, till då där det avslutas med renässansen och där dårskapen, det blir någon slags kombination av den här antika humorteorin och Bibeln, där dårskapen lyfts fram som en väsentlig del för att förstå humor, där det gäller där liksom det, att tappa fattningen innebär också en slags klarsyn och en klarsyn i det absurda i tillvaron, och att man får syn på existensen där i det här momentet. Kan du säga någonting mer om den berättelsen, för jag tror att den är ändå viktig när man ska liksom ta sig an frågan om humor och genus. Absolut. Alltså, först tänkte jag säga att när jag började det här projektet för 10 år sedan så trodde jag att det fanns väldigt lite skrivet om humor. Och sen visade det sig att jag hade fel, utan att det faktiskt finns väldigt mycket skrivet om humor från antiken och fram till våra dagar. Och då försökte jag sätta mig in i liksom vad är det som händer med, inte så mycket vad som är roligt, utan vad händer med förståelsen av vad som är roligt. Och det som slog mig först, det var ju att i antiken, det finns ju väldigt, på sätt och vis väldigt lite texter bevarade från antiken. Och det finns ju de som framförallt satte liksom tonen för hur man talar om humor, det var ju den grekiska filosofen Aristoteles och den romerske senatorn och filosofen Cicero. Och båda de, om vi tar Aristoteles som exempel, båda de utgår ju från den självbehärskade mannen som ju är idealet. Alltså Aristoteles, så han pratar bara ur den frie mannens perspektiv. Så vad slavar och kvinnor har att säga om saken, det intresserar honom egentligen inte. Och för den frie mannen så handlar det om att vara självbehärskad, va? Och därför så skulle man gå den gyllene medelvägen mellan å ena sidan tråkmånsen och å andra sidan gycklaren. Va? Så att man ska vara rolig, men man ska inte vara för rolig. Och därför att risken är med skrattet är ju att man tappar fattningen, att man skrattar så mycket som man inte kan kontrollera sig själv. Och det här är ju den klassiska uppfattningen om skrattet, som har traderats in till våra dagar. Men sen menar jag att det finns också en motberättelse, och en del av den finns i Bibeln, men så finns det också Platons bild av Sokrates och den sokratiska ironin, och Sokrates som talar med folk utifrån en slags okunskap, som den som inte har kontroll över kunskapen. Och Bibeln då, och det är inte omöjligt att Paulus var inte kanske inspirerad av Sokrates, men liksom av sokratisk filosofi. Här vänds allt detta upp och ner.
Bibeln, det finns ju inget ord som humor eller någonting sånt i Bibeln, men det finns ett, dels finns det massa komiska scener och så finns det ett utpräglat antihjälteperspektiv. Och vad jag menar med det är ju i korthet alltså att antihjälten är ju den som inte har kontroll över sig själv. Och det var ju en slags väsentlig del i Bibelns och senare den kristna idén om vad det är att vara en människa, nämligen att man är passiv, att man tar emot något, man tar emot Guds nåd, man tar emot liksom saker utifrån och man har inte kontroll över sitt eget liv. Och det där är ju ett ideal som strider väldigt mycket mot Aristoteles, vad han sa. Och sen är min tes, och den är ju på sätt och vis inte så originell, nämligen att den klassiska filosofin och retoriken och det bibliska budskapet smälter samman och blir till en syntes. Det som jag har gjort är att jag liksom tittar på vad betyder det här för synen på humor. Va? Och ju längre fram vi kommer så blir den här syntesen tydligare och när vi kommer till renässansen så framstår människan som dåraktig. Så där de tidiga kyrkofäderna, de var ju i den meningen goda aristoteliker. Clemens av Alexandria och Johannes Chrysostomos. De hade full kontroll, trodde de, på skrattet i alla fall. Och de tyckte inte man skulle skratta så mycket. Det kunde sluta riktigt illa. Mm. Men så småningom undermineras det här ju och så kommer vi fram till 1500-talet som är dårskapens århundrade. Och här har ju det klassiska och det kristna smält samman. Och det betyder för humorns del att alltså Aristoteles han skrev att människan är det enda djur som skrattar. Men Michel de Montaigne skriver att ja, det är ju inte bara så att människan är det enda djur som skrattar. Hon är ju det enda djur som skrattas åt också. Att människan själv är skrattretande. Mm. Och att vara skrattretande, det skulle ju vara förfärligt för Aristoteles. Men på renässansen så var det en slags allmän insikt om den mänskliga existensen, att den var ambivalent, att den var utan kontroll. Så att alla de här som du räknade upp, Erasmus, Luther, Montaigne, Rabelais, Shakespeare och så vidare, de har ju dårskap som ett tema. Och jag försöker berätta den berättelsen. Mm. Jag tycker du gör det väldigt bra också. Det är jätteroligt att läsa och att det känns övertygande. Men jag tycker det är, apropå det här med humor och genus då, så det är så tydligt att den här humordiskursen är så knuten kring en manlig existens. Och den manliga mänskligheten och just det här med kontrollen. Men det är också intressant för att du har olika begreppspar som du laborerar med i boken. Och du pratar också om instrumentell humor och existentiell humor. Och det kan man tänka sig att det blir liksom mer existentiell humor. Ja. Vart det är det. Men den här instrumentella humorn som då är mer ett skickligt sätt att föra ett samtal som är kvickt. Mm. Det här är liksom, det är också, jag tänker att Aristoteles är ju inte mot humor i sig, utan det finns någonting i den där manliga humor, manligt, att vara kvick, det där, vad heter det nu, eutrapelia heter det va? Eutrapelia. Eutrapelia uttalas det kanske då. Den här kvickheten, det är en dygd mellan då den här tråkmånsen Agroikos och den här Bomolokos som är gycklaren. Och gäller hitta den där positionen. Och vad säger du om det? Det är ju väldigt liksom manligt problem. Jo, det är ett manligt problem på så vis att den frie mannen måste ju vara självbehärskad och ha kontroll. Va? Och det betyder ju egentligen att Aristoteles har vad jag kallar en instrumentell syn på humor. Han är ju för humor, absolut. Men det blir egentligen bara ett verktyg för honom. Och det är ett verktyg som han kontrollerar. Mm. Precis, man använder ju humor också idag som ett verktyg. Och det är ju inget fel i det. Va? Men alltså, man använder för att håna någon eller för att någon ska må bättre.
bättre för att underhålla eller någonting. Men för Aristoteles så kan humorn kan liksom inte bita tillbaka. Den kan inte inverka på den egna existensen, därför att då riskerar han att gå för långt, va? Och då blir man en bomolokos helt enkelt, och det blir, eller en mimus, alltså en skådespelare som skojar för pengar. Mm. Och det ska man ju inte bli, va? För då hamnar man i en passiv position. Det är intressant det där då, liksom, som du säger med Montaigne, där liksom det här introduceras, det där att man förstår att jag är en person som också kan bli skrattad åt. Ja. Att man och det börjar ju tidigare än Montaigne. Mm. Alltså, det är ju på 1300-talet och 1400-talet i Florens. Alltså, just det har ett kapitel om Florens och Florens som skämtets huvudstad. Va? Och i de här Boccaccio och andra författare så är ju den här subjektspositionen mycket mer relativ. Va? Mm. Där är folk illa ute. Det är intressant ändå, men du har ju anspråk på att skriva om subjektivitet som något allmänskligt. Men det är ändå så tydligt att den här humordiskussionen är så knuten kring hur det är att vara man i världen. Ja. Och då, men det tänkte jag tänkte fråga dig om det, för att alltså, jag läste Mary Beard, som är ju en filolog och klassicist från England, som har skrivit kanske den bästa boken, eller i alla fall den bästa boken jag har läst om humor i det antika Rom. Mm. Och hon skriver ju där att det finns i stort sett inga efterlämnade skrifter av kvinnor som handlar om skratt och humor. Och det är ju, jag har försökt så gott jag har kunnat att hitta det, för att men varför är det så? Varför är det så mansdominerat? Alltså, finns det någon förklaring på det? Du har ju tittat på genus och filosofi. Ja, absolut, absolut. Och jag vet inte om jag har något svar på det, men det är såklart de filosofer som jag har ägnat mig åt som verkade på 1600-talet och lite in på 1700-talet. Jag ser ju många humoristiska drag i deras texter. Även om inte syftet var att liksom diskutera humor eller kanske inte ens vara humoristisk. Men jag kan ju se att det är som ett verktyg för dem för att legitimera sin röst i det offentliga. Så att, men jag tänkte på det att i din bok så gör du också den här skillnaden mellan de som skriver om humor och de som är humoristiska. Och du försöker skriva om de som skriver om humor. Och undvika det humoristiska, men ibland går det inte riktigt. Nej. Utan du är ju tvungen att ta med liksom det som är de som är roliga. Mm. Och inte de bara som skriver om roliga. Och jag kan föreställa mig det att om man ska leta efter texter som är skrivna av kvinnor eller kvinnors röster, så får man nog leta mer efter liksom, inte i texter som är uttryckligen handlar om humor eller det roliga, utan det finns liksom under ytan eller mellan raderna och så. Det tror jag, men det kräver ju en otrolig inläsning, och så får man liksom tolka det själv då. Så, men det här är en diskussion om humor. Så att jag tror att det går att hitta. Men vi kan ju prata mer om det sen, var man skulle hitta det. Jag tänkte på någon annan sak nu. Det här med Mary Beard, det är ju intressant. Hon har ju också skrivit en liten pamflett som är väldigt bra tycker jag, som heter Women and Power. Mm. Och det är två stycken föredrag och ett föredrag i den här liksom lilla. Det är väl inte en pamflett egentligen, men det är en kortare bok med två stycken föreläsningar. Handlar om The Public Voice of Women, alltså kvinnors offentliga röst. Och där skriver hon som klassicist och skriver att kvinnors röster har alltid skrivit ut ur det offentliga. Har inte fått något plats i det offentliga alls. Man har alltid bedömt det som väldigt opassande, olämpligt. Att kvinnor inte har någon förmåga att prata i det offentliga. Och i den här lilla texten så lyfter hon ju fram att hon lyfter fram Odysseen och visar på hur Telemachos säger till sin mor Penelope att nej, men låt mig ta hand om de här friarna. Går du upp på ditt rum? Hon försöker säga någonting själv, men han liksom avfärdar henne och säger att det här är ingen plats för dig som kvinna. Det här är mannens plats. Och det är ju någonting som sen fortsätter genom historien.
att kvinnor har ingen plats i det offentliga. Och Mary Beard visar tydligt att kvinnor kan ha plats. Det finns liksom vissa roller som kvinnor kan ta i det offentliga, men då är det som martyrer eller som mödrar, eventuellt som hustrur att försvara mannens egendomar om mannen är ute i krig och sånt där, så man får vara någon stand-in. Men det är undantag och det är inte speciellt några humoristiska situationer, utan det handlar mer om lidande och det är en annan typ utav roll som då kvinnor kan ha det offentliga. Och hon visar på några exempel på det också. Jag kan tänka mig att det går igenom historien där faktiskt. Det är en annan sak som jag har tänkt på apropå detta, och det är ju alltså Aristoteles gör ju en väldigt skarp skillnad mellan tragedin och komedin. Mm. Och tragedin talar på ett högt sätt om det höga, det nobla. Mm. Och komedin talar på ett enkelt sätt om det låga. Mm. Så det var en stilåtsskillnadsprincip här som alltså strömmar också genom historien. Mm. Och då tänker jag att om man som kvinna under antiken, men under medeltiden och renässansen, om man då ändå ska försöka inta den här, ha en offentlig röst, då kanske man inte i första hand vänder sig till komedin eller det komiska, därför att det ansågs vara någonting lågt, va? Och en man kunde kosta på sig det därför att han var ändå i kraft av sitt genus den aktive, medan kvinnan vill inte understryka sin passivitet. Alltså det finns en själva distinktionen mellan tragedi och komedi kan i vissa fall också rigga den här matchen. Mm. Vad tror du om det? Jag vet inte, jag vågar inte uttala mig om det. Jag tycker det är en svår fråga. För att alltså de kvinnor som jag har studerat och även som jag har läst då från renässansen har ju väldigt, ofta skrivit väldigt komiska, eller har kanske utnyttjat mer som komiska stildrag och skrivit in sig i någon slags komisk genre, snarare än tragedi. De har inte vågat sig på tragedin, för det har ju varit då den här höga. Så att jag vet inte. Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag ska få min egen läsning. Men däremot kan jag tänka att de som Margaret Cavendish, Anne Conway och andra filosofer, kvinnliga filosofer som jag har studerat med det på 1600-talet. De har ju ett väldigt allvarligt uppsåt. Mm. De vill diskutera naturfilosofi som verkligen såna här tunga filosofiska frågor. Och det är ju inte någon liten lättsam komedi precis. Så att, Men där finns ju ett av de exemplen som jag har ändå i den här första delen om kvinnor som skriver komiska berättelser är ju Margareta av Navarra från 1500-talet. Hon har ju skrivit den här fantastiska boken Heptameron, som är ju en slags Decamerone fast helt andra berättelser. Och hon har ju ett... Det är en stor bok med massor av noveller om män och kvinnor och munkar som och alla... Alltså det är väldigt liksom drastisk humor. Det är liksom nästan liksom, ibland till och med lite kiss och bajs humor över det hela på ett förvånande sätt. Samtidigt så hade hon ju ett allvarligt syfte med den. Hon tillhörde ju inom katolska kyrkan den reformatoriska delen av katolska kyrkan och brevväxlade med Rabelais och med Calvin. Och hon ville visa på människan att hur människans högfärd aldrig lyckas nå fram, utan det är just i insikten om sin tillfällighet, sin fånighet, ja. sin skrattretande form som hon försöker då liksom egentligen kommunicera sitt teologiska budskap, va?
Men hon ingår väl i den där diskursen kring dårskapen, att hon finns absolut. I den diskursen. Sådär. Mm. Så det är kanske inte så konstigt då att hon använder den formen. Nej, det är inte så konstigt, men att hon då tar sig den formen. Mm. Jag kan inte komma på något liknande egentligen, därför att om man jämför en del av de andra kvinnliga renässansförfattarna så är de ju inte alls lika drastiska på det sättet. Nej. Men om man tänker det på lite annorlunda sätt, just om man ska diskutera det här med den här humordiskursen som är väldigt som manligt orienterad, för det handlar liksom kanske om mäns rädsla, eller jag vet inte, i alla fall den här kontrollerade mannen som är idealet då. Mm. För Aristoteles, och som sen såklart lever vidare. Mm. Det finns ju senare, in på 1800-talet kanske fortfarande, just det här med kontroll och sådär. Mm. Så att, men då tänker jag lite mer på det här med kvinnor och kvinnors röster, för du har ju inte hittat, du hade jättesvårt att hitta kvinnor. Och det handlar ju mycket om att de kvinnor som finns i historien, som har skrivit böcker, som har publicerat sig, har liksom blivit utskrivna ur historien. Mm. Och det är någonting som man liksom bör ta i beaktande om man ska göra en genealogi. Ah. Det är såklart en genealogi vad det gäller den här liksom mer manliga diskursen om humor. Men det finns kanske en annan, och jag skulle inte vilja säga att det finns något kvinnligt skratt eller någonting sånt där. Det stod i annonsen till det här samtalet, och jag är lite skeptisk till att det finns något specifikt kvinnligt skratt. Men det finns i alla fall kvinnor som har gjort anspråk på att höja sin röst i det offentliga. För det är just där makten finns också. Det skriver ju Mary Beard tydligt om. Att det är där man, det kanske inte är hur man skrattar eller hur man, det privata är inte liksom där den verkliga makten finns, eller den som räknas i alla fall samhälleligt. Men då tänker jag så här liksom att kvinnor har skrivit ut, men de senaste 50 åren har ju på ett systematiskt sätt återupptäckt en otrolig mängd kvinnor. Och du har ju själv några till än Margareta Navarra. Du tar upp några kvinnliga författare från Italien, renässansens Italien. Som verkar vara omedelbart väldigt liksom kunniga i språk, i retoriska olika genrer, i retoriska liksom former, och liksom väldigt skickliga skribenter som inte står någon man liksom bi, utan de är verkligen liksom, de är verkligen skickliga. Och det är ju intressant att det finns så många kvinnor. Tycker jag. Men då tycker jag en sak som då kan vara viktig att tänka på, det är liksom sammanhanget, och det kanske också är sammanhanget för humor, jag vet inte. Mm. För kvinnor har haft svårt att hitta de här sammanhangen där det finns liksom förväntningar på att de ska tala, att de ska prata och att någon lyssnar på dem, vad de har att säga. Och jag tror all sån här intellektuell verksamhet, liksom diskurs om humor eller vad det än är, kräver olika sådana sammanhang. Och man kan ju se att finns i historien olika sammanhang och olika kontexter där kvinnor har kunnat utveckla sig som intellektuella varelser. Klosterväsendet under medeltiden, då finns det ju ett stort antal kvinnor som faktiskt skrev och publicerade sig. Men sen så också renässansen, som du också är inne på, där du plötsligt hittar flera kvinnor. Och då är det väl viktigt att framhålla det som du också så förtjänstfullt skriver i boken, tycker jag, om Castiglione och hovmannen, det här nya idealet om sprezzatura. Mm. Att vara den här, det är liksom en slags uppdaterad variant av den här aristoteliska kvickemannen, humoristiske mannen, kvickemannen. Men där kan också kvinnor ha en roll i det här hovlivet, i salongslivet. Margareta Navarra är ju ett exempel på en sån hovperson som liksom lever det här hovlivet. Och sen så utvecklas ju det här hovlivet till en typ av salong som också finns lite grann i Italien, men Frankrike blir ju framför allt det landet där man kan se salongslivet då med väldigt starka kvinnor inom ramen för de här salongerna som har diskurser om det ena och det andra, språk och litteratur och naturfilosofi och så också. Ja, sen är det väl, om man backar innan Margareta och Navarra och den här florentinska, alltså Florens var ju på den tiden ett eget rike. Så att det var ju inte bara liksom en del av Italien. Mm.
Det var ju ett eget rike som gjorde motstånd mot Rom och mot Neapel och sådär. Och som samtidigt betonade väldigt mycket medborgarskap. Mm. Att man är en delaktig medborgare och utbildning. Och det var naturligtvis inte så att det var ett under av jämlikhet. Men det fanns nog fler exempel där på att kvinnor fick den här typen av bildning som man tyckte var viktig i Florens. Och klostren, inklusive de nunneklostren, var ju en del av den här bildningsrörelsen. Men den var ju större än dem. Va? Och jag tänker att anledningen till att det liksom här ändå finns författarskap av kvinnor som är komiska är kanske för att man kvinnor plötsligt av olika, inte alla kvinnor, men en del kvinnor fick tillträde till det här liksom möjligheten till bildning och fick då också och lärde sig att skriva och vara med i konversationen. Va? Ja, men jag tror du har poäng i det, den här konversationen, och den skulle vara liksom så lite humoristisk. I England pratar man ju om wit, esprit på franska. Mm. Att det skulle vara liksom, och där ingår då den här kvickheten. Ja. Snabba till liksom, jag vet inte om de pratar om vitsar då, gör de inte, men det var språklekar och det var många olika sådana. Så att det finns liksom en sådan humor som också då kvinnor kunde ta till av. Och då skulle jag vilja säga, alltså nu har jag studerat 1600-talet, men det som jag läst då av 1500-talet också, att det finns, för kvinnor så är det tydligt att de har liksom brödtexter eller texter, men så har de mycket pretexter. Alltså de har liksom många förord, kanske efterord och sånt som de liksom ramar in, eller som den franska litteraturvetaren Gérard Genet kallar för trösklar in i texterna. Mm. Mm. Och det tror jag för kvinnor att man behöver ha de här trösklarna för liksom att på något sätt leda läsaren. Ja, det blir ju en vägvisning, hur ska du läsa den här boken? Mm. Men också för att etablera en röst. Så det blir liksom någon slags själv, en framställning av här är jag. Och den, det är i alla fall mitt intryck av de texter som jag har läst, att där fanns det utrymme för ironi, satir, som jag är helt övertygad om att samtiden uppfattade. Mm. Men sen gäller det ju då, det är alltid en risk med humor, så det gäller ju då liksom att inte vara för ironisk eller satirisk så att man inte kunde få något gehör, för man vill ju få gehör från män också såklart. Så att, och det är rätt, och där är det just det här liksom the wit som spelas ut, eller det här liksom esprit, eller den här liksom kvickheten. Jag tycker då Margaret Cavendish, nu är ju hon författare och filosof från 1600-talet, och hon var en av de mest publicerade kvinnorna. Hon publicerade 14 böcker och var väldigt aktiv. Hon fick inget riktigt gehör egentligen i sin samtid. Men hon gjorde försök. Hon försökte verkligen. Och hon, i sina förord, så är det väldigt tydligt att hon skämtar. Men hon skämtar kanske också lite om sig själv. Så det finns liksom någon slags kombination av den instrumentella humorn och det här mer existentiella. Men vad jag då skulle vilja säga är att hon skämtar på ett sätt så att hon avslöjar ett socialt jag. Mm. Det är inte liksom som Montaigne, att jag skrattar åt mig själv. Haha, här står jag liksom med rumpan bar och jag är bara människa. Och det får jag liksom. Utan det är liksom att hon avslöjar en ordning där hon är utesluten. Mm. Och det gör hon på ett humoristiskt sätt. Och ett exempel är till exempel i en väldigt allvarlig bok som heter Observation upon Experimental Philosophy, som är liksom en av hennes utläggningar kring naturfilosofi, som väl inte så humoristiskt då i sig. Men i förordet så kan hon skriva så här liksom, ja, jag vet att människor tror att jag är sjuk för att jag skriver så mycket. Mm. Att hon, så skriver hon lite grann om det där, att hon är sjuk, och så vänder hon på det och så skriver hon, men då måste ju Platon och Caesar och Erasmus och alla de här som du lyfter fram, de måste ju ständigt legat på dödsbädden så mycket som de skriver. Mm. Så att hon
driver med liksom det här systemet, men sen så går hon över då till sin egen text och, och där kan hon ha lite mer sådana här hånfulla pikar, filosoferna vid Royal Society som faktiskt inte bjöd in henne till en diskussion. Det hade ju varit fullt möjligt, men de gjorde det bara med armbågen, bjöd in henne med armbågen och att hon blir ett spektakel som man kan skratta åt. Här kommer en kvinna till Royal Society. Så det är så väldigt tydligt att, liksom, att alla kommentarer kring hennes besök på Royal Society var liksom att hon är spektaklet, hon är den vi skrattar åt. Men så hon ger liksom så här pikar i sin bok då, att här, de här är liksom bara små pojkar som leker med sina leksaksinstrument, men gör inget vettigt egentligen. Så att det är såklart att det är helt klart att det gick fram och att det hade liksom någon slags satirisk, humoristisk släng. Det påminner lite grann om Erasmus av Rotterdam i den här Dårskapens lov, som är ju en otroligt intressant och väldigt komplex bok. Alltså det går att läsa den liksom bara som ett skämt. Ja. Och samtidigt är den inte det, va? Utan, och han har ju pikar åt hela sin samtid. Han var ju, jag ska inte säga att han var en outsider, han var den liksom mest publicerade personen på 1500-talet. Fast sen började Luther konkurrera med honom och det gillar han ju inte alls. Men strunt samma, men den Dårskapens lov är ju också en slags sätt att försöka säga någonting allvarligt fast linda in det i humor så att han kan glida undan och sådär. Och samtidigt så riktar en del pikar mot sin samtidsfilosofer och inte minst teologer och andra och sådär. Intressant att du säger det med Erasmus. Ja, men det var ju spännande, för jag tänker att det finns lite olika. Man kanske lätt klumpar ihop de här tidiga kanoniska texterna. Ja. Och som Montaigne, som så väldigt tydligt blir liksom en självbetraktelse och liksom någon slags... Men det är någonting att man ser någonting i det sociala. Och det är där jag tänker mig att den liksom kvinnors röster uppmärksamma mer den sociala situationen. Det är så jag tänker mig. Liksom, de exponerar i så fall, för att all humor existerar i en social situation. Ja, det stämmer. Alltså, det är väldigt lite, så även Montaignes essäer som handlar om honom själv är ju riktade till en läsare, så att han etablerar ju en socialt sammanhang. Va? Men det är klart att som man kan han mer gå in och äga rummet, så att säga, på ett annat sätt. Va? Men så att man kan säkert titta på lite grann på social position. Det finns många undersökningar om detta, men det finns en som jag tänker på av en nutida nederländsk sociolog, och hon har studerat humor i Nederländerna och i USA utifrån klass, genus, ja, klass och genus egentligen. Och hon säger som en slags generellt påstående att i Nederländerna och i USA så är det män är roliga, och alltså mäns funktion är att vara roliga och kvinnors funktion är att skratta åt männen. Va? Det är liksom den här indelningen som man har gjort. Va? Och det är väl naturligtvis, det gäller ju inte bara Nederländerna och USA i vår tid, utan motsvarande kan ju finnas i andra kulturer, alltså vem man förväntar sig ska ha vilken roll. I Castigliones, hovmannen, så är det ju väldigt tydligt att kvinnorna kan ju vara liksom bitska och ironiska och sådär, men det är liksom det är männen som lägger ut texten om vad det är att vara rolig i den. Ja, det är säkert helt rätt. Nu fick jag omedelbart en association till det här Grotesco. Ja. Grotesco säsong 3. Ja. Avsnittet som heter Ladies Night, psykologiskt drama. Mm. Där då Emma Molin i det här Grotesco-gänget vill få en plats i manusskrivande. Mm. Som är liksom då bara helt mansdominerat. Det är bara män som skriver manus. Mm.
Och hur hon då blir också välkomnad med armbågen kan man säga. Mm. De välkomnar henne och säger att du ska få vara med, du ska vara med. Men under hela liksom, programmets gång då hon försöker utveckla olika skämt och liksom, skriva skämt och vara den som ja, skriver manus till, de här, till programmet så skrattas hon åt och kritiseras. Och hon blir liksom utmanövrerad fast hon vet inte om det. Och så avslutas det med att hon tröstas av sin man. Och han säger då att hon ska inte vara ledsen för detta. För hon säger själv liksom att nej, jag klarar inte detta, jag kommer inte göra detta, ni får skriva. Och då säger hon, men du är ju en sån bra mamma och snygg är du också. Så avslutar programmet. Men i det här programmet så får man också, jag kan rekommendera det, det är väldigt roligt. Så finns det också en grupp av män som heter Skojtemplarna. Och det är i princip alla svenska manliga humormakare. Och där får vi lära oss att regel nummer ett är låt aldrig en kvinna skriva manus. Så att det kanske är någonting som tyvärr då fortfarande. Men det är ju den här holländska sociologen hade studerat humor just nu. Alltså. Ja, eller inte just nu men för tio år sedan eller någonting. Så det är möjligt. Men det finns ännu ett sånt här par i liksom den klassiska reflektionen kring humor och ironi som handlar om ironin. Och det är liksom skillnaden mellan den som råkar ut för ironi, alltså den som blir ironisk så att säga, och den som kan ironisera över den andra. Va? Mm. Och Sokrates, han är ju den som liksom ironiserar över andra. Han avslöjar ju de andras okunskap genom sitt eget utanförskap och genom att säga sig inte veta någonting. Och jag tänker mig att för en del av de här kvinnorna, jag tror definitivt för Margareta och Navarra, så hennes relativa utanförskap, att hon var drottningen och inte kungen, hon var kvinna och inte man, ger henne en snabbare tillgång till det ironiska i situationen, att hon som kvinna som kan allt detta ska ändå behöva. Mm. Liksom, så hon blir den som ironiserar snarare än den som ironiseras över. Tänker jag. Och det kan finnas en, alltså det finns ju en slags utanförskapet eller det relativa utanförskapet ger ju tillgång till en erfarenhet som man inte får om man tror sig kunna inta ett rum direkt. Mm. Va? Fast jag undrar, alltså Margareta Navarra, hon är drottning, hon har en väldigt central position, hon ingår i det här liksom, den nya typen av socialitet, i det här renässanshoven och så. Jaha, är hon verkligen utanför? Nej, det är hon ju absolut inte, men relativt. Alltså hon är drottningen och inte kungen. Mm. Så att även för henne förmodar jag var det liksom, var det någonting med att vara kvinna som skilde sig från det att vara man. Ja. Kanske. Ja, kanske. Jag vet inte. Nej, men jag tänker också säga att det är såklart att det är en klassfråga. Ja. Det är en klassfråga man skrattar åt. Ja. Och det visar du ju också i din bok att det är liksom de här urbanitas, dessa liksom urbana övre liksom högre ståndsmänniskor, de skrattar åt vissa saker. Mm. Och bundlurkarna skrattar åt någonting annat. Ja, just det, och just det. Överståndspersoner kan skratta åt bundlurkar också. Men bundlurkar kanske ska inte skratta åt högerståndspersoner. Men det kan man ju göra, The World Upside Down. Det är ju en känd, den här Bakhtin-idén om den omvända världen. Men just den omvända världen är ju ingenting som förändrar någonting för evigt. Utan det är liksom bara en omvänd stund och sen så faller det tillbaka igen. Ja. Nej, men jag tror att Michel Bakhtin, den här Rabelais och skrattets värld har ju blivit, det är ju en fantastisk bok. Men den har fått lite, dels tror jag att den ger fel syn på medeltiden. Mm. Den skiljer ju mellan en folklig skrattkultur och en institutionell antiskrattkultur. Mm. Och det har ju flera historiker påpekat att det är ju faktiskt inte sant, va? Utan det pågår massa skratt på alla nivåer och den här det folkliga och det högre stånds, det var inte den skillnaden i framförallt inte vad gäller humor som han
verkar säga i den här boken. Och sen har han också det här med karnevalen då, som vänder allting upp och ner, så att tiggaren får för en dag bli biskop och tvärtom. Men det är ju som du säger, alltså det är ju inte så, det förändrar ju ingenting i längden, va, utan det är ju liksom redan institutionaliserat, så att den är inte så, den är kanske inte så subversiv som man har tänkt. Den har ju en annan av mina favoritböcker, Umberto Eco, Rosens namn, som i någon långt tillbaka kanske är ett upphov till att jag började, att jag skrev om humor och filosofi och teologi och sådär. Den har ju övertagit den här tesen från Bachtin och också målat upp medeltiden som en inte särskilt lustig tid. Och det tror jag faktiskt inte är sant heller. Och man ska ju klart för sig också att det som vi har bevarat från antiken framför allt, men medeltiden också, renässansen, vi har ju inte, alltså det blir ju de texter som överlever helt enkelt, som levererar bilden för oss. Och det vardagliga skrattet, folkligt eller inte, vet vi ju inte så mycket om egentligen. Så att det är väldigt svårt att ge, att jag har hållit mig på en slags idéernas nivå. Och en anledning till det är att jag tycker det har varit så vansinnigt svårt att veta någonting om vad man faktiskt skrattade åt. Va? Det finns massa inskriptioner i kyrkor och på andra ställen som man tänker att det här är ju förmodligen kul. Men det är inte så enkelt att veta om det är det. Sen kan det väl också vara ganska smärtsamt att liksom gå tillbaka till historien och försöka liksom luska ut vad människor skrattade åt. För ofta skrattade människor åt saker som vi inte skulle skratta åt. Ja. Hemska, Lyteskomik, exakt. Lyteskomiken är ju, det skriver både Aristoteles och Cicero, att det är inget problem. Utan det är, det, som, det är ju kul om folk har lyten, tycker de. Precis. Så att det är ju humor och skratt, är det samma sak? Nej, det är det inte. Det är absolut inte. Men skratt är ju, skratta kan man ju göra av många anledningar. Man kan skratta för att någon kittlar en. Man kan skratta för att det är roligt och man kan andas in, vad heter det, lustgas, så skrattar man. Och man kan skratta av nervositet och det finns liksom en mängd olika skratt. Och så, och humor är ju en term som inte, den finns ju inte på den tiden så som vi använder den. Utan det är en modern term kan man säga som kommer från ordet humör, som i sin tur kommer från humor som betyder vätska och den humoralpatologin. Så att när jag pratar om humor så använder jag det som ett slags övergripande begrepp för en mängd fenomen som vi har pratat om, som skratt och ironi och parodi och så vidare. Men humor kan ju naturligtvis också vara en egen genre, men någon humorterm finns inte i antiken. Men du skriver någonstans i den här, ganska tidigt i boken, skriver du apropå det här med humor, att det är skärningspunkten mellan kroppslighet och medvetande som går rakt genom människans existens. Mm. Och därmed är då en aspekt av hennes subjektivitet. Mm. Jag tycker ändå det är intressant. Mm. Ja, på Aristoteles, när han skrev att människan är det enda djur som skrattar, så då pratade han, det var en diskussion om mellangärdet, som är liksom mellan det höga och det låga i människan, enligt Aristoteles sätt att se. Va? Och där har nog alltid liksom skrattet och humorn hört hemma, också gränsen mellan det kroppsliga och det kroppsliga och medvetandet. Det finns några saker som alltid har varit roliga genom historien, och en av dem är pruttar. Vilket ju är intressant, att det alltid funnits prutthumor. Och det tror jag har att göra med att pruttarna existerar på gränsen mellan det frivilliga och det ofrivilliga och det kroppsliga och medvetandet, så att säga. Så att de tydliggör den här ambivalensen som finns hos människan på ett sätt som är pinsamt ofta. Va? Och så att all den här, alltså
Jag tror att det har någonting väsentligt att säga om humorn, att den existerar i den här tröskeln egentligen. Mellan människor och mellan högt och lågt och mellan frivilligt och ofrivilligt, aktivt och passivt, kroppsligt och medvetande. Ja, jag tror att du övertygar när du skriver om detta. Men jag tänker så här, liksom, där finns ju med det här med humor och genus då, så kan man ju tänka sig den här liksom, kontroll, tappa fattningen, tappa kontrollen, att det är liksom någonstans där som man hittar, och det gör ju både män och kvinnor. Mm. Så där finns liksom ingen skillnad med vad det gäller genus i relation till humor egentligen. Och Margareta Navarro är ju typ ett tydligt exempel på detta. Där hon också har den här typen av humor som på något sätt hamnar i skärningspunkten mellan kroppslighet och medvetande. Mm. Och på ett väldigt liksom, rakt fram sätt. Mm. Som du säger, det är en fantastisk bok som borde läsas mer. Mm. Och också på det sätt som du säger, när man, fler kanske läser Decamerone av Boccaccio, men man skulle kunna läsa den här istället. Mm. Och den är, vi kan väl nämna att Heptameron finns på svenska faktiskt. Precis. Ja, det finns, alltså, flera av dessa kvinnliga författare finns på svenska, översatt på svenska. Var någonting i det du sa just nu som jag tänkte jag skulle ta tag i? Jag vet inte hur länge vi har hållit på, men det är 5 minuter kvar. Ja, 5 minuter. Oj, oj. Vad var min fråga till dig? En fråga. Alltså, tror du det finns en mängd kvinnliga humorister i historien som jag har missat just för att kanon består av män? Alltså... Nej, men jag tror det. Det är bara det att jag tror att man får titta på andra platser. Ja. Det är det jag tror. Och det är ett jättearbete. Ja. Men jag kan tänka mig det. Liksom, skulle man systematiskt ta sig an den här liksom, med hjälp av din bok och systematiskt ta sig an ett sökande efter kvinnors röster kring humor, så skulle man hitta det. Men man får leta i andra genrer, i kanske korrespondens, i förord tror jag, de här liksom peritexterna kring deras texter. Men jag har ju inte gjort det själv, så jag kan inte riktigt uttala mig om det, men de kvinnor som jag har läst har ofta utnyttjat humoristiska figurer, knep. Det är väl också en retorisk, att det är liksom att, och i synnerhet när man pratar om tidmodern tid och renässansen. Jag har inte studerat medeltid alls, så det vet jag inte riktigt, men just kunskapen om retorikens maskineri var ju väldigt utvecklad, och även liksom kvinnor. Jag tänker på det som du sa, det här med att kvinnor fick möjlighet att bilda sig och sånt, och fanns ju liksom inga skolor, och det tog jättelång tid. Det är egentligen först på 1800-talet som det börjar utvecklas skolor där även kvinnor på ett mer skolor där kvinnor är välkomna. Så kan man se som Thomas More, som du skriver om också, Utopia. Mm. Han hade flera döttrar, och det var väldigt viktigt för honom att utbilda de här döttrarna. De blev väldigt bildade. Så det var liksom också ett sätt att på äktenskapsmarknaden också. Att man hade döttrar som kunde konversera, som kunde vara kvicka, som kunde spela ett instrument, som kunde flera språk. Så det ingår i den här humanistiska kulturen också. Mm. Och bland dessa kvinnor så finns det såklart säkert många exempel som man skulle kunna peka på och lyfta fram. Jag vet i England också under 1600-talet, under inbördeskriget, så finns det många kvinnor som inom kväkarrörelsen, som man inte förknippar så mycket med kanske humor, men och andra mer puritanska rörelser, som skriver pamfletter som definitivt har satiriska inslag. Så det jag tror att det är en sak som är viktig också när man går igenom detta, att man måste nästan förvänta sig att hitta humor. En sak, och det kan väl vara en sak att liksom
på sätt och vis knyta ihop det hela med, det är ju att det finns en mängd idéer om att det är att där och där finns ingen humor, va? Och den liksom tydligaste är flera författare som har skrivit att i Bibeln finns ingen humor. Mm. Och där är ju, det är ett ganska häpnadsväckande påstående, därför att Bibeln är ju en samling av en mängd böcker skrivna under lång tid, va? Och varje dokument skriven av mänskliga hittar man ju humor någonstans, va? Men om man inte förväntar sig att hitta det så gör man det inte heller. Och då är det många, inte på medeltiden men i vår tid, som tänker att men Bibeln är så allvarlig så där finns ingen humor. Men det är ju faktiskt inte sant. Och likadant så tror jag att kanske att man måste, när det inte står explicit titta här är det roligt, detta är humor, eller man använder den klassiska begreppsapparaten, så är det lätt att tro att det inte finns där. Va? Mm. Och det kanske inte finns, Boccaccio förväntar vi oss att det ska finnas humor. Mm. Men när man läser många av de här kvinnliga breven och författarskapen så är det inte säkert att man förväntar sig att det ska finnas där, för att man inte ingår i humorkanon. Nej, och sen någonting som vi inte har pratat om, att det finns en misogyni i hela västerländska idéhistorien. Ja. Och där just det här med som att kvinnor inte förväntas kunna tänka egentligen. Att vara just den här typen benägna till okontrollerade skratt. Okontrollerat. Så att det är ju också en aspekt som man definitivt inte får glömma. Så det är liksom i uppförsbacke de jobbar, de som skriver och publicerar sig. Ja, ska vi... Jag vet inte om vi ska runda av. Det känns lite tråkigt att runda av med misogynin. Det är bättre att säga att det finns jättemånga kvinnor att upptäcka i historien. Ja, som säkert har skrivit mycket om humor också. Men det återstår att studera. Men ett steg i den riktningen är ju din bok, där du har ett kapitel om Margareta Navarra och också tar upp renässanskvinnors författande lite grann sådär. Och också några resonemang kring humor i genus. Tack för att du har läst hela den här boken. Man glädjer, Ola. Tack så mycket. Glädje. Tack så mycket för att vi har fått lyssna på när ni har pratat med varandra här i en timme nu. Samtalet kommer att fortsätta. Om samtalet om humor kommer att fortsätta, och det blir redan på måndag den 31 maj då litteraturvetaren Katarina Båt kommer resa hit hela vägen från Finland för att tala om, vi kommer röra oss lite framåt i tiden då, kommer tala utifrån det andra bandet och om den tyska romantiken och framförallt om ironin. Så jag hoppas att vi hörs och ses då.